Jag har burit en pistol. Varför då? Du tar varje tillfälle i akt att få ha den här på dig. Håller du på mig? Varför gör jag den här? Alltså det är så fruktansvärt dålig översättning. Alltså vad pågår det idag? Det är också kul att... Vänta. Var det så mycket kul? Hej, Tvillingen Lindberg här, Emma och Amanda. Idag ska vi Google Translatea TikTok-trender. Det går ut på att vi ska ta en TikTok-trend, en låt i en TikTok-trend, lägga in den i Google Translate, göra en direkt översättning, sjunga in ordagrant vad Google säger att det ska stå. Och sen göra vår egen variant av den versionen. Gör en video av det, antingen gör vi trenden, någon dans eller vad det är. Eller så tolkar vi helt om den. Exakt. Baserat på texten vi har. Så ni kommer få se allt bakom scen när vi skapar de här. Vi har valt ut 3 låtar som vi ska kika på hur det blir nu. Så får vi se vad vi gör av det. Det har vi ingen aning om än. Jag vill se, den här har ju jag då sett överallt. Just det. Det är väldigt kul också för att denna är ju inte på svenska tänkte jag säga. Men det är inte på ett språk som jag förstår. Vilket gör att jag har ingen aning om vad de sjunger. Då blir det extra kul tycker jag att översätta det. Jag har burit en pistol. Släpp fåren. Va? Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Bara så att du vet. Det beror på om du är mild och snäll. Jag har burit en pistol. Varför då? Släpp det fåret. Säg inte att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag ge dig vad du vill ha. Om du varar för evigt kommer jag ge dig för evigt. Wow. Var kom pistolen in i det här? Och fåren? Och att man ska inte säga att man är gråhårig. Nej, det ska man inte säga. Jag älskar också omslaget för den här. För att det är liksom 3 snubbar som sitter på en varsin häst. Varav 2 gör... tummen upp. Okej, så då testar vi sjunga den till själva låten och se hur texten funkar på svenska. Ja, burit en pistol, släpp på den. Det roliga är att det blir så här dan, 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 dan. Det är 3 stycken i deras. Men här blir det 4. Jag har burit en pistol. Men vem ska sjunga in den här då? Det känns ju som att du kan det lite bättre redan. Nej, jag är inte säker på det. Ska vi göra sten, sax, påse? Jag vill inte. Okej, men jag kan göra det då. Om du inte vill så kan jag ställa upp. För jag är en sån typ av syster. Så, alltså du, fuck you. Jag burit en pistol, släpptes. Yeah. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg, du kan inte få. Vänta, jag måste samla mig också. Du kan inte få playa så snabbt. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på. Det kommer inte gå nu. Nu, 1, 2, 3. Mig genom att säga till mig själv. Är du med? Ja. Vi kör. Ja. Nu. Ja. Jag släppte släp på den. Säg inte mig att vandra tillsammans. Nej! Jag burit en pistol, släppte släp på den. Uff. Går det bra? Det går jättebra. Ah! Okej, är du med? Ja, kan vi testa den långsam en gång bara så har vi den in case of emergency liksom. Mm. Släpp det släp på den. Säg inte till mig. Det är kört. Bara loopa denna nu tills jag kan. Jag burit en pistol, släppte. Jag burit pistol. Det var en liten dålig övergång där. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte mig hallå. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och rar. Jag burit vad fick du rar ifrån? Hurra. Och det kändes rätt. En gång till. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor.
inte får. En, två, tre. Jag burit, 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 burit en pistol. Släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. En gång till. Säg inte till mig att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag att ge dig vad du vill ha. Om du... Varför sätter jag igång med trioler och sån skit? Och varför lägger du till massa text som inte är med? I can't do better. Men vad ska vi göra till? Ska vi dansa? Just det, vi gjorde eller? Inte rätt tempo nu. Jag testar bara den snabba varianten en gång. En sista gång. Okej. Okay. Jag burit en pistol. Släppte släp på den. Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och snäll. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte till mig att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag att ge dig vad du vill ha. Om du vara för evigt kommer jag att ge dig för evigt. Du sjunger fel text där och sådär. Varför då? Ja, för att här är det bara säg inte att du är gråhårig. Inte säg inte till mig att du är gråhårig. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och snäll. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag... Hallå. Om du bara kommer jag att ge dig för evigt. Jag tror att det är dags att spela in. Men vad ska vi göra med denna? Ska vi sitta på en varsin häst och sjunga? Nej, jag vill göra dansen. Gör de inte så? Är det en pistol de gör där? Jag vill göra dansen. Men... Ja, vill det. Vad vill du då? Jag är inte helt säker på att dans är min grej bara. Nej, men denna dansen är inte så svår. Det är bara... Titta, jag kan det redan. Ja, men vi gör det då. Vi kör dansen. Jag tänker faktiskt på riktigt att jag skulle kunna ha green screen-dräkten. Och så kan jag sätta på mig någon fin kjol eller någonting. Det är så roligt att du tar varje tillfälle i akt att få ha denna på dig. Men den är så fin! Ja, wow! Jag testar den. Titta! Alltså jag skulle kunna ha en väst eller någonting. Nej, men det får räcka. Så. Ser du något där nu? Jag ser faktiskt ett enda jävla piss. Du ser ut som den där grodan från den barnboken som vi hade när vi var små. Men okej, vänta. Då skulle vi kunna göra så här, Amanda. Att jag börjar göra dansen. Ja. Så. Och sen så kommer du in i bild. Men eller så står jag bakom dig så syns jag inte. Ställ dig framför mig. Ja. Syns jag nu? Ja. Du får ställa dig. Jag sa ställ dig framför mig. Och sen när jag går ur bild så ser jag. Eller inte nu? Ja, nu ska du dansa. Hur är dansen? Jag har ingen aning. Ja, vi får träda på den först. En, två, tre. Okej, vi behöver köra med vårt ljud också så att det blir rätt tempo. Det beror på om du är mild och snäll. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. Det är den gulligaste smurfen. Gröna smurfen jag sett. Var ska jag stå? Kom här. Jag ser inte ett skit. Kom här. Där. Så ska du försöka hålla dig centrerat sen också. Mm. Burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och snäll. Burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag att ge dig vad du vill ha. Om du bara för evigt kommer jag ge dig för evigt. Vad är det du ska försöka nå i taget? När du gjorde denna? Det var som att du skulle nå någonting väldigt högt upp. Vi testar en gång till. Okej. Okay. Det beror på om du är mild och snäll. Jag burit en pistol. Fan! Jag var i andra tankar! Du glömde bort vad vi gör! Ja, Amanda! Jag är så när du är ut! En gång till! Jag burit
till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och snäll. Jag brut en pistol, släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. Om du är upprikt kommer jag att ge dig vad du vill ha. Om du bara för evigt kommer jag att ge dig för evigt. Bra jobbat! Jag tror att den kan bli bra. Du var snedvill, men jag, det var första gången som jag satte den. Säg inte att du är det ser ut som att det är någons mamma. Det ser ut som jag gör. Kan vi hålla det hemligt att det är jag under masken? Vi kan absolut hålla det hemligt. Ni säger ingenting, va? Det är också kul att... vänta. Var det som är kul? Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte till mig att vandra tillsammans. Det beror på om du är sörjande mot din far och mor. Det beror på om du är mild och snäll. Jag burit en pistol, släppte släp på den. Säg inte att du är gråhårig. Om du är uppriktig kommer jag att ge dig vad du vill ha. Om du vara för evigt kommer jag att ge dig för evigt. Nästa TikTok-trend är den här. Okej, så texten blir så här. Nu tänker han på mig varje kväll och är det så sött? Jag antar det. Säg att du inte kan sova, älskling. Jag vet. Det är den där espresson. Flytta den upp, ner, vänster, höger och byt upp det som Nintendo. Säg att du inte kan sova, älskling. Jag vet, det är den där espresson. Jag kan inte relatera till desperation. Mina, ge ett jävla, är på semester. Om jag har den här pojken och han kommer inte sluta ringa. När de beter sig så här vet jag att jag har dem. Alltså det är så fruktansvärt dålig översättning. Okej, låt oss sjunga in den här. Det känns alltid som att man liksom inte riktigt får med. Nu tänker han på mig varje kväll. Åh, är det så sött? Jag antar det. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Flytta den upp ner, vänster höger. Åh, byt upp det som Nintendo. Har vi det där? Spik. Va? Vi har det. Vi har det. Nu spelar vi in. Vi ska köra igen. Ah, diva. Också för att du pratade i början. I did not talk when you singed. Shut the fuck up. Nu tänker han på mig varje kväll. Åh, är det så sött? Jag antar det. Säg inte att du kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Flytta den upp ner, vänster, höger. Åh, byt upp det som Nintendo. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Jag kan inte relatera till desperation. Mina get jävla är på semester. Och jag har den här pojken. Och han kommer inte sluta ringa. När de beter sig så här vet jag att jag har dem. Jättebra, Amanda. Jag är så imponerad. På riktigt alltså. Tack. Vad ska vi göra av den här då? Det vet inte jag. Det finns ingen trend på detta liksom. Nej, alltså det är väldigt olika trender. Vissa dansar, vissa mimar till den. Någon har gjort någon sån här vlogggrej där man liksom så här visar sitt liv typ så här. I'm working late because I'm a singer. Okej, men då är det ju roligt om vi kör någonting med att man inte kan sova och den här espresson. Och sen så kan vi lägga in massa så här effekter med så han tänker på dig så kommer det så massa hjärtan och sen så han vill inte. Alltså att vi kör lite cartoon style. Ja, men lite så bara bokstavligt vad de sjunger. Bokstavligt vad de sjunger. Det är väl kul. Låt oss filma det. Nu kör vi. Time to film it. Va, hallå? Är du stel? Så går det inte så här den vägen. Men du vet inte vad du ska göra. Bra, nu ser det naturligt. Kör. Okej. Tanken är att kameran ska följa mig när jag mimar till låten. Och jag är kameran. Ja. Men så kommer vi liksom göra så här. När det är så här, den där espresson, så pekar vi på den. Så vi kommer ta det i lite olika tagningar. Och sen så ska jag liksom... så. Wow. Nu blev jag stel. Ja, men då filma mig nu då. Bra, jag sa den. Då kan du filma mig här. Och sen så bara filmar du iväg när jag har sagt anta det. För sen ska du komma tillbaka fast uppifrån. Just det. Så det kommer bli en sån snygg förflyttning. Du tänker på mig varje kväll. Åh, är det så sött? Jag antar det. Okej, vänta. Varför håller jag på med mitt lillfinger?
Du ska vara lite fin i kanten. Det är inte så man gör. Jag ska se mer elegant ut. Ja, du får skärpa dig. Du tänker på mig varje kväll. Åh, är det så sött jag antar det. Ja, men den blev bra. Jag tror vi kan nöja oss med den. Och sen så är nästa replik då. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Du kanske har kommit uppifrån här. Ja, jättebra. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där och där. Där skiftar det lite. Ja, ska vi flytta på sladdarna kanske bara? Ja, det är ganska fult med sladdarna. Kan du göra det där? Ah! Det är så bra. Manda! Alltså, vad pågår det idag? Jag har gått på semester. Jag märker det. Du är redo. Då kör vi. 3, 2, 1. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Nej, förlåt, jag gjorde jättekonstigt. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Perfekt! Du gör ett jättebra jobb, Amanda. Du är jätteduktig. Tackar. Varsågod. Nu ska vi flytta upp ner, vänster höger om. Och sen ska det förvandlas till Nintendo. Ta det lugnt. Det ska vara en kopp som flyttas upp ner, vänster höger om. Och sen lyft upp det som Nintendo. Är det så? Lyft upp det som Nintendo. För då är det ju roligt om det är så att man har en espresso. Vi kan klippa in en espresso. Ja. Så är det upp, ner, vänster, höger, om. Och sen ur bild. Lyft upp det som Nintendo. Och då har jag ett Nintendo. Jag undrar om vi ska byta lite placering på det nu. Det här blir jättebra. Det blir fint. Säg att du ska sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Där är den. Missade den? Jag missade den jättemycket. Det är inte så lätt. En gång till då. Flytta den upp ner, vänster höger och byt upp det som Nintendo. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Okej, nästa steg. Jag kan inte relatera till desperation. Den vill man kanske göra i en och samma tagning då, men att det är rörlig kamera och att jag liksom börjar gå lite. Luta dig framåt här. Här är fint. Men kan du sätta dig på huk istället så att du kan också resa dig upp och ha uppifrån perspektiv under den tagningen. Förstår du vad jag menar? Och jag har den här pojken och jag kommer inte sluta ringa. Men sen så när jag tar fram den här, då kan du ha lite större perspektiv. Och för du har den där pojken så tänker jag att man, det kan dyka upp en tankebubbla med en pojke i. Så då vill man ha plats med den. Hur ska jag sluta? Vet jag att jag har dem. Okej. Komma närmare som att jag viskade som en hemlighet. Och sen kan du gapa och så är han i din mun. Nej, Amanda. Det räcker med idén nu. Det var en bra idé. Det var en jättebra idé. Jag kan inte relatera till desperation. Vill jag ge ett jävla... är på semester och jag har den där pojken och han kommer inte sluta ringa. När de beter sig så här vet jag att jag har dem. Är du nöjd? Tja la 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 la. Är du nöjd? Tja la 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 la. Så här blev resultatet. Nu tänker han på mig varje kväll. Åh, är det så sött jag antar det. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Flytta den upp ner, vänster höger och byt upp det som Nintendo. Säg att du inte kan sova, älskling, jag vet. Det är den där espresson. Jag kan inte relatera till desperation. Mina get jävla är på semester och jag har den här pojken och han kommer inte sluta ringa. När de beter sig så här vet jag att jag har dem. Det blev bra! Blev det? Jag tror det. Sluta vara creepy. Okej, så sista låten är den här. I'm looking for a man in finance. Trust fund. 6-5. Levi's. Och den ska vi då Google Translate. Jag letar efter en man inom finans. Fond. 6-5. Blå ögon. Alltså det blir så tönt. Det blir också så konstiga önskemål på en man. Och så fond, vad är det? Kalvefond? Jag vet inte. Jag tror att jag kommer göra en spik nu. Bara så du vet. En spik? Mm. Vad är det? Man sätter det på första. Ja. Yeah. Jag letar efter en man inom finans. Fond. 6-5. Blå ögon. Blå ögon? Ja, vilken första tagning du tog. Kan du testa en gång så att jag letar efter en man inom finans? Ja, jag har inte så höga krav. Jag letar efter en man inom finans. Fond. 6-5. Ögon. Kan vi inte så? Vi ska swipa på Tinder. Och du frågar mig, vad har du för preferenser? Okej, jag ska swipa på dig. Men för att veta du ska swipa på min Tinder, du ska inte swipa på mig. Nej, exakt. Jag ska swipa på din Tinder. Håll dig borta. Vad söker du för man? Nej, men jag har inga krav sådär. Jo, men kom inte igen, några preferenser har du ju. Nej.
Jag letar efter en man inom finans, fond, 65, blåa ögon, finans, fond, 65, blåa ögon, finans, fond, 65, blåa ögon, finans, fond, 65, blåa ögon. Men det är väl det. Kul, där har vi det tror jag. Så då filmar vi denna. Jag tänker att vi ska ha en dialog. Så först börjar vi med att göra mina tagningar. Och sen så gör vi Amandas tagningar mitt emot. Så vi ska liksom sitta och prata med varandra här. Jag tänker att det får bli en sån här kompisen som alltid har för höga krav. Kan man göra någonting med det? Det låter jättebra. Ja. Jag letar efter man inom finans, fond, 65, blåa ögon, finans, fond, 65, blåa ögon, finans, fond, 65, blå ögon, finans, fond, 65, blå ögon. Men det är väl det. Och sen vill jag bara ta replikerna utan musik. Nej, men jag har inga krav. Okej, jag söker en man inom finans. Är det fond i bilden eller vad? Okej, jag söker en man inom finans. Fond. Blå tand. Emma! Då är det din tur. Ser ut som att jag blöjar på mig nu. Ja, lite. Ja. Det syns inte i denna kameran i alla fall. Nej, det är bra. Okej, så vad har du för preferenser? Nej, men kom igen. Några preferenser har du. Några preferenser har du. Så vad söker du oss en partner? Jag måste vara redo. Så vad söker du oss en partner? Ja, men kom igen. Några preferenser har du väl? Okej, ja. Jag ska se vad jag hittar här. Nej. Vi kan ta en liten stund så du kan gå ut och fika så länge, tror jag. Jättebra! Där har vi den. Så här blev resultatet. Så vad söker du av som partner? Nej, men jag har inga krav. Men kom igen. Några preferenser har du väl? Nej. Jag letar efter en man inom finans, fond, 65, blå ögon, finans, fond, 65, blå ögon. Men det är väl det. Okej, ja, jag ska se vad jag hittar här. Nej. Vi kan ta en liten stund så du kan gå ut och fika så länge, tror jag. Det var alla vi hade att bjuda på idag. In på TikTok och kolla på de här. Om du kommer härifrån till TikTok, kommentera på TikTok-videon. Grönsaksfond är den bästa fonden. Exakt. Så fattar inte de som inte har sett denna, fattar ingenting. Och vi fattar allt. Exakt. Tack för att ni tittade på denna videon. Puss och kram! Hej då!